När man skulle bereda plats på den Schmittska gravplatsen som anlades på privat initiativ tog man upp ett hål i västra muren för att få plats med den cirka 100 kvadratmeter stora gravplatsen. Den första att begravas här var Evald Schmitt som tillsammans med brodern Herman Schmitt var ägare till godset Partille härgård som ligger bara ett stenkast åt sydväst på andra sidan rondellen. Att de hamnade här i Partille var mest en slump. Herman och Evald passerade på vägen norrut från Göteborg när de noterade att det pågick en auktion på Partille herregård. Auktionen som gällde fastigheten var egentligen avslutad eftersom ingen bjudit på utropspriset 49 000 riksdaler banco. När de båda bröderna besiktigat fastigheten sa Herman ”Just så här skulle jag vilja bo. Vi vill gärna köpa fastigheten.” Då säger förrättaren som kände sig osäker på den för honom okände budgivaren ”Ja, vi hade tänkt oss kontantbetalning. Var varpå Herman plockade fram den begärda summan ur sitt stövelskaft. En tredje bror, Leopold som var utbildad apotekare var också med på resan som förde syskonen hit till Partille men han bosatte sig strax söder om Göteborg, där han vid ungefär samma tid köpte Malviks gård. Herman Schmidt som föddes 1811 i Altenburg nära gränsen till Österrike var arméofficer och utbildad vid lantbruksakademin i saxen altenburg Han gifte sig så småningom med Louise Colliander från Jonsred, var senare aktiv inom kommunalpolitiken och under några år också ledamot av riksdagens andra kammare. Dessutom ritade Herman kyrkans vapenhus och ledde också uppförandet 1855.